Jag ska beräkna 3 multiplicerat med 0,5 mm 3 gånger 0,5 mm. Det kan jag tänka så här att jag har 0,5 mm och så lägger jag till 0,5 mm. Då har jag 1 mm. Och så lägger jag till 0,5 mm till. Så då har jag 1,5 mm. Ett annat sätt att göra det här på är att ställa upp och räkna det här. Och om man ska räkna 3 multiplicerat med 0,5 då brukar jag vända på det och ta 0,5 och multiplicera med 3. Det blir samma sak. 5 gånger 3 det är 15 och så sen så 3 gånger 0 är 0 och sen har jag en decimal så svaret blir 1,5.